Hejsan! Hej Clara Henry! Hur är läget? Jo tack! Det är bra. Det är bra. Vad härligt! Mm. Vad gör vi här på ett bageri? Jo, vi har en baktanke med vad är på Det är så att vår stora passion i livet är musik, men även bakverk. Jag har förstått bara att på du är en riktig bakguru. Jo. Ja. Är det alltid Rickard som fixar fredagsfikat i bandet? Ja, faktiskt. Emil fixar alltid kaffe för han är en excellent barista faktiskt. Är det så? Mm. För shit, vilket radarpar ni måste vara. Ja, verkligen. Kaffe och fika. Vi går bra ihop. Ja. Så vad ska vi baka idag då? Kreativiteten, låt den flöda, ser vi vad vi skapar. Ja. Jag tror det blir ett bra slutresultat. Ja, men jag har hört att vi har en riktig bakmästare här någonstans. Hey. Hello! Hey. Vem är du? Oskar Målvik. Hej Oskar. Hej. Ge oss dina tre bästa baktips nu. Stort, fluffigt och alldeles för mycket. Så ska vi tänka. Oh. Okej, okay, ja. Så vi ska tänka att vi ska alltid göra lite mer än vad det är. Lite mer, lite större, lite fluffigare. Det gillar jag. Okej, okay, men vi är redo och nu ska jag baka med State of Drama.